Jag dör 2. Och idag så ska vi ha den viktiga möten. Så jag hoppas att det kommer att gå bra. Aj, vad har vi i ögat? Hoppas det inte är en ögonfrans. Men jag är laddad. Det gick så bra igår så. Det mår så himla bra och inom. Alltså, en jobbarbetsplats är så viktigt att den är bra. Som att en klump i magen och mår dåligt. Alltså. Bara så avslappnad. Jag hoppas att det kommer fortsätta. Att jag får jobba med de människor jag gör och träffa. Men ja, tacka. Jag släppte ut håret. Men det är en grå och härlig morgon. Och dimmigt. Jag älskar dimma alltså. Jag vet inte vad det är. Alltid gjort det. Vackra fåglarna är ute. Kolla dimmarna som har så knappt bron. De är så vackra. Hur vacker är inte dimman? Så vacker. Känns som att jag är en så här Woody Allen film eller något från typ 90-talet, 80-talet, 70-talet, jag vet inte. Hur vackert är inte det här då? Med blombladen på marken. Så fint. Jag är tidig. Jag börjar om 25 minuter så jag går bara runt. Jag lär mig i alla fall hur lång tid det tar att komma hit nu. Jag föredrar först att vara väldigt tidig och sen så kommer jag jobba mig åt att inte vara sen men komma senare eller fire. Men jag går bara runt och utforskar området. Så jag börjar om typ 10 minuter. Jag är i närheten. Så nu är jag på lunchrast, jag vet inte vad jag ska käka. Jag glömde min jävla kalkon och ostmacka som jag skulle käka och spara pengar. Så nu måste jag gå. Jag kanske går till samma ställe som igår. Om jag hittade, jag bara hittade det av en slump. Men jag gick runt. Men ja, dagen går bra i alla fall. Jag håller på att sortera och gör det snyggt för en massa inventory. Om någon vecka tror jag. Så jag håller på att sortera kläder, skor, viker. Jag är liksom där nere, det är så skönt. Det är bra vibbar. Jag kommer vara uppe på golvet också snart. Men jag trivs. Och jag har fått flera jobbtider också. Så det känns bra. Jag kommer också jobba på deras kontor, showroom. Jag trivs nog bäst i den här butiken. Här på, jag vet inte om man uttalar det. Jag sa Mercer Street. Någon brukar säga Mercer Street. Jag vet inte. Skitsamma. Jag trivs jättebra i den här butiken med människorna. Men jag kommer bolla runt bland olika. Jag är glad i alla fall. Jag har lite att fixa med papperna för min lön och så. Så jag ska göra det ikväll. Men ja, just det, idag är det en månad. Idag är det en månad att jag har bott här. För jag flyttade hit den 15. Eller nej, vänta. Vad fan, när flyttade jag hit? Nej, jag flyttade hit i mars. 15 mars, alltså februari. Gud, jag måste käka. Mitt huvud snurrar. Där har de på att spela in något.
Det där påminner lite om Better Call Saul, om ni har sett den. Och jag har jobbkläderna på mig. Jag har fått jeans också. De gav mig ett par jeans. Så det här är storlek 27. Standard. Kan inte riktigt deras, men de är så jäkla sköna. Det är lite stretch i dem. Lägre midja. Jag gillar dem jättemycket. Jag tror inte att man får... De är lite långa förresten. Jag vet inte om man får det på lunch med kläderna, men de sa ingenting. Jag vet att andra byter om, men... Ah, ja. Ah, jag tappade bort mig! Jag måste hitta något att käka. Alltså det här känns som déjà vu. Så jag bara hittade den här runt hörnet av en slump. Det var samma ställe som jag gick till igår, men den kostade 11,97 dollar. Det är så jobbigt, för i USA så har de, det står liksom 10,99, men så lägger de till skatten efteråt. Så alltså det du ser som de visar priset, det är aldrig det, utan de lägger alltid till det efteråt. Så är det i butiker också. Det är lite irriterande, men nu ska jag käka den här. Fan, ska jag sitta på samma bänk också? Det där är så typiskt mig att bara gå till samma. Det är så intressant tycker jag att se. För igår gjorde en man min macka och idag var det en tjej. Och man kan se skillnaden. Hennes var mycket mer stökig. Hans var mycket finare. Men jag sitter bara här. Jag orkar inte hålla på och leta efter någon. Ja. Här ska jag sitta. Jag tog med mig salvetter den här gången. Nej. Alltså jag vet inte om det är samma. Det här ser ut som rågbröd. Igår var det vitt bröd, jag vet inte. Så lite annorlunda. Bra, här sitter jag. Jag ska luncha. Den här var inte lika fylld som igår. Han fyllde på med mera mat än henne. Men det är rågbröd den här gången. Fortfarande jättegott. Så, ser ni mig bra? Skål på er. Jag håller på att tappa allting. Åh gud vad jag mötte. Nästan käkat upp allt. Och nu så börjar det regna. Gud vad kul, jag går ju förbi bänken som jag käkade på igår, men den är helt dyngsur med massa vatten. Och några meter så satt ju jag. Ah, ja, men nu ska jag bara slänga den här och gå tillbaka till jobbet. Lunchen var 10 av 10. Maten, platsen, allting. Tänk att jag går här. Helt sjukt. Livet alltså. Jag var tvungen att släppa ut håret för jag kände mig som... Har ni sett This is England? Med de här byxorna bara för jag vikt upp dem och skinniga. Jag kände mig som en karaktär från This is England i alla fall. Så det kanske inte är så jättebra, eller? Alltså de är ju finklädda, jag vet inte. Men... För jag glömde vad filmen handlade om. Det var väl något så här dåligt. Nazi, jag vet inte. Ah, ja, men nu... Så är min lunchrast över så jag måste dra.
Eller så dra. Ni går ju ingenstans. Jag filmar ju, men jag måste gå åt rätt håll. Gud, vad jag mött alltså. Han spelar gitarr i bil. Äntligen, jag hittar det. Herregud. Oops. Alltså varför? I hela mitt liv så har jag rådnat så mycket som nu. Jag kan inte göra någonting åt det. Alltid när jag pratar med någon. Det har varit en liten så osäkerhet hela mitt liv, men jag vet inte om det börjar försvinna ju äldre jag blir. Kanske lite, men nu har jag tagit av mig arbetskläderna och jag ska gå hem. Jag tar ut håret. Åh fy fan, det är hundbajs. Men jag undrar, kan man så sminka sig så att man inte ser rodnaden? Jag kommer inte göra det, för jag orkar inte börja använda smink. Men jag undrar om det är några som gör det, alltså ja, använder smink för att gömma sin rodnad. Om man liksom blir väldigt röd lätt som jag. Alltså jag rodnar jättelätt, jättemycket, men oh well. Mitt gamla jag, alltså när jag bodde i Sverige, alltså när jag gick på typ, när jag gick i skolan, gymnasiet och så, ibland kunde jag bara hoppa av tunnelbanan tidigare och gå resten av biten, för jag skämde så mycket för att jag rodnade. Så det har ju blivit bättre med åren, alltså att jag inte styrs så mycket av det. Det kanske låter jättekonstigt om man inte själv vet hur det är. Men ja. Jag visste inte att de var fotografiska här. Vad kul. Men jag håller på att gå hemåt. Jag promenerar. Jag har just pratat med min kille. Han vill bara att jag ska vara försiktig och sådär. New York är galet. Men ja. Jag bara njuter av att promenera. Vi hade bra samtal och så. Det är mycket som händer. Men jag ska fortsätta promenera. Jag bara njuter helt ärligt. Att det här är livet just nu. Glömma det som har varit och det som komma skall. Man får vara i nuet också och njuta. Annars missar man det. Annorlunda än lilla Stockholm. Och inget som Rinkeby. Nu var det just en hemlös som kom mot mig så hotfullt i mitt ansikte och bara... Jag kan inte förklara, men alltså det får man garantera att det kommer hända här. Alltså om du tror att du ska komma till ett New York utan hemlösa, psykisk sjuka, missbrukare och sånt, då alltså tycker inte jag att du ska komma hit. Då har du en väldigt inskränkt bild av verkligheten. Det är inte verkligheten om du tror att sånt inte finns här. Alltså det är helt naturligt, var bara på din vakt. Alltså... Vissa gör värsta videoserna om det och så, som jag har sett på TikTok. Men här går jag. Och ofta är det liksom överklassen och rika som klagar på hemlösheten och att det är farligt ditten och datten. Och det är det också, men New York är New York tack vare misären. Folk som har haft det tufft och kämpat. Immigration, strömmar, allt blandat från hela världen. Det är därför det här stället är så himla coolt och levande som det är. Inte för att det är en överklass som är här. Det är inte tack vare dem, men det är de som klagar. Det är ganska komiskt när man tänker på det. Förstår ni vad jag menar? Jag har inte gått just den här vägen. Jag går åt samma riktning, men det är annan väg. Jag vet inte om jag sa det rätt, men liksom
New York är uppbyggd på en underklass när det gäller kultur, och det är så mycket rikedom där som de rika sen använder, utnyttjar och vill, ja, liksom äta av. Men sen så är det så lätt att klandra ner på misären på samma gång, för att de har privilegierat att göra det. Vad det bra orda? Grat, jag vet inte. Jag skulle egentligen direkt hem, men min yoghurt är nästan slut och jag kommer jobba om 3 dagar igen. Så jag tänkte att då kommer jag gå och handla mer om mat, men jag ska hålla mig de här 3 dagarna med det jag har. Men jag måste fan ha yoghurt, så jag ska gå och köpa det. Så nu är det lite så här oplanerade spendings med lunchen idag och det här, men... Så här mycket blev det. Ni såg vad jag köpte. Jag behöver också lite frukt, så jag köpte mandariner och sen 2 konserverade bönor. Som jag kan äta. Billig måltid, typ 89 cent. Men ja, nu kan jag i alla fall hålla mig till tisdag. Och idag är det fredag. Men jag har kvar mat hemma också. Jag gillar inte att köpa saker dagligen. Igår köpte jag ju lunch. Idag köpte jag lunch och gick och köpte det här, men... Det är nödvändiga grejer. Min kille sa också att stressa inte över det. Ja, och sådär. Jag spenderar ju inte pengar på något annat. Jag är liksom i jobb-mode. Och bara spara pengar. Men nu ska jag ta trammen hem. Över vattnet. Så, vi måste prata. Gud, vad är det här som dinglar? Oj. Jag käkade just yoghurt och granola. Alltså jag och yoghurt. Det är en för evig kärlek. Jag älskar yoghurt. Men min syresvärd gjorde middag till mig. Så gullig. Jag tog all disk och sånt. Fixade det efteråt. Men det var jättegulligt av henne. Hon sa, när jag kom hem, jag duschade och så var jag i mitt rum och skulle göra en macka eller något, jag vet inte. Men hon bara sms och bara, har du ätit? Jag bara, nej. Och sa att hon har gjort extra, så vi pratade mycket och så. Och det är lite, jag ska inte prata för mycket, men de förstår inte vad jag säger, men ändå. Men de har lite så här dispyt eller bråk. Hyresvärden och min andra rumskamrat. Så det är lite så här. Jag är liksom emellan. Men ja. De kommer inte så bra överens. Men jag ska inte gå in på vad det är, herregud. Men ja. Det är lite så här. Drama. Men. Allt går bra för mig. Alltså. Jag trivs. Och jag måste fixa med papper nu och sånt och fylla i så att jag kan få betalt för igår och idag. För jag kunde inte klocka in. Jag är inte i systemet än. Det är saker jag måste fylla i. Så det... Vi måste få betalt alltså. Så jag måste se till att det blir rätt. Jag ska fylla i lite grejer på datan. Och så måste jag redigera den här videon. Dagens vlogg. Så den kommer upp imorgon. Försöker... Hålla på. Jag jobbar inte imorgon. Det är lördag då. Men ja. Om ni har frågor får ni gärna kommentera. Vi ska köra någon frågestund eller något. Men vi är här. Alltså.
Vissa säger så, visa inte medan du håller på att jobba med något, utan visa bara slutresultatet när du är där. För vissa vill inte dig väl och bla bla bla. Men jag tycker fan att det är kul att dokumentera på vägen. Det gör jag. Så till exempel just nu har jag väl typ 17 på kontot. Eller 18 000 på kontot. Så jag vet att jag har råd med nästa månads hyra. Och lite mat. Min hyra ligger på typ 13. Så det är perfekt att jag börjar jobba nu så jag kan jobba mig upp till månaden därpå. Liksom. Vi är liksom som ett chef som bara lyckas ändå. Alltså fan. Mm. Så kommer jag spara upp massa och förhoppningsvis får jag massa jobbtider också. Så vi kör på och ser vart det tar oss. Men ja, jag är glad. Vi hörs i nästa video. Godnatt, höll jag på sig, men jag ska inte sova än. Jag har lite att göra. Men puss och kram. Tack för alla fina kommentarer också. Jag ska svara på dem. Jag har inte kunnat göra det på hela dagen. Jag har ju jobbat och så. Alla kollegor var så snälla idag också. Herregud. Hej då på er.